Den här gången så höjer vi svårighetsgraden något och tittar på en scen där våra knappar också ligger i ett movieklipp för sig. Så knapparna här är i ett movieklipp och bildspelet är i ett annat movieklipp. Och då finns det egentligen tre olika sätt att lösa det. Jag tänkte börja med det enklaste faktiskt. Så vi öppnar vår actions-ruta. Och koden till det här påminner väldigt mycket om koden vi har haft tidigare. Så jag gör en liten paus faktiskt och bara lägger in koden så slipper ni se mig skriva allting om och om igen. Det här känner ni igen sedan tidigare. Det här är inget nytt alls. Men det jag vill göra nu är att koppla min händelsehanterare till en knapp som ligger inne i ett movieklipp. Och det movieklippet heter i det här fallet, om vi bara tar och gömmer undan den här handsket. Om vi tittar uppe till höger här så ser vi att movieklippet heter i knappar. Och precis som tidigare då så anger vi här i knappar.il-knapp. Det vill säga i L-knapp finns i movieklippet i knappar. Och för att nå det från då roten som vi pratar om här och kallar det, så använder vi i knappar som första nivå eller första adress kan man kalla det. Så det här är den skillnad, lilla ändring vi gör när vi vill nå en knapp som ligger inne i ett movieklipp och koppla till en händelsehanterare på det här sättet.